Halli, hallå allihopa! Så även om jag skriker där hemma så kommer jag inte upp till minus 3 dB. Så att det båda är huset gott. Vi får se om vi hör hojen någonting idag eftersom jag har satt på den här lilla rackaren. Som ni såg kanske i min engelska video så hade jag en riktigt kort sån här fet sidoutblås här. Lät ju för himla högt. Lät gött, lät högt. Men ja, jag körde efter en vecka ungefär, en och en halv vecka hade jag haft den här pipen på. Kör in till stan, ska fixa en liten grej. Och då börjar hojen bluddra och dör för mig. Mitt på fyrfilig motorväg. Det var inte spännande alls. Och jag blev ju nöjd som tusan. Jag tror nu i efterhand att det var bara en vanlig soppatorski. Därför att jag hade varit ute och blåst med en polare kvällen innan vi hade blåst på. Ganska friskt faktiskt. Friskare än vad jag vanligtvis gör. Och jag hade väl kanske tankat någon lite mindre än vad jag vanligtvis gör. Så det kan ju förmodligen vara så enkelt. Men jag i den stunden trodde helt enkelt att jag hade sumpat motorn med ett öppet rör i princip. Jag tänkte att nu är det kört. Så jag lät hojen coola ner sig i en timme ungefär. Och jag tankade upp den full tank. Sen kom jag tillbaka och den gick precis som vanligt, startade upp och jag körde hem utan problem. Men jag var ändå lite nöjd så att jag satte på den här slutborken. Som jag aldrig haft på tidigare faktiskt. Den här fick jag med när jag köpte hojen och jag tycker faktiskt den låter ändå ganska bra. Den är ju betydligt mycket, himla mycket tystare, givetvis. Men ni ska få höra hur den låter då. Då låter det sådär. Det låter ju inte dåligt. Och faktiskt så tycker jag att det är lite dovare ljud. Och jag gillar det faktiskt, men framförallt anledningen till att jag behåller den här på ett tag i alla fall, det är för att jag märker faktiskt nu när man kan jämföra så pass tydligt, så märker jag stor skillnad i lågt och mellanregistret, alltså på låga och mellanhöga varv, så tappade jag faktiskt ganska mycket effekt när jag körde det här öppna röret. Och det märkte man liksom inte riktigt på samma sätt när man väl bara körde, men nu när jag har bytt till det här, då märker man väldigt tydligt. Så att den går lite bättre helt enkelt. Och sen är den ju tystare, men det är rätt skönt att inte bli öronbedövad när man ligger och kör motorväg heller och inte ens hör sina egna tankar. Men inte det vi ska snacka om i den här videon, utan vi befinner oss här närheten av Vaxholm, närmare bestämt på Bogesundsvägen, som jag aldrig har kört tidigare i hela mitt liv. Däremot har jag kört förbi här på motorvägen tidigare. Motorvägen. Däremot så har jag kört förbi här till Vaxholm flera gånger. Men nu var det dags. Bogesundsvägen Iris. Och där var ljudtestet klart. Vi befinner oss just nu på Bogesundsvägen. En väg som många av er som kör hoj kanske redan känner till. Och kanske har kört många gånger, vad vet jag. Kanske är det lika många av er som aldrig har hört talas om den. Men Bogesund är en ökänd väg får man nog säga. Och jag tänker vi kan kicka igång den här videon med lite gamla klipp och tidningsnotiser som kommer här. Det här är Bogesundsvägen i Vaxholm. En idyllisk skogsväg som några besökare lagt beslag på. De använder Bogesund som en racingbana. Men det är inte det. Här bor folk. Så fort det är lite varmt, så fort det är vår och trevligt, då börjar det låta. När man kan sova med öppet fönster, när man kan sitta ute i trädgården, då kommer de. Då är det ungefär 100 race per kväll ska jag säga. Och då kör de fram och tillbaks. Ena hållet, andra hållet. Fram och tillbaks. Bättre tiderna. Och ingen. Det finns ju inte en chans att vi låter ungarna gå över den här vägen. Vi bor liksom 500 meter från stallet. Vår dotter rider. Hon får inte gå dit själv. De måste passera den här vägen. Och det är förenat med livsfara. När du har konfronterats med en sån där på ett krön, kommer en i 150-200. Det är ju, alltså man stannar ju nästan bilen, så alltså, du skakar ju va. Det är ju på det sättet. Ja men se där, ganska beryktad väg det här, har lite dåligt rykte på grund av att hojåkare bränner på. Jag har aldrig kört den tidigare överhuvudtaget, så att vi ska ta det himla lugnt. Jag tror det är 70 km/h maxgräns här, så vi ska hålla oss där faktiskt. Och jag tror inte jag kommer snacka så mycket nu, utan vi kör Bogesundsvägen så får ni se hur den ser ut. Eventuellt så tar vi en repa till sen lite mer aktiv körning. Vi får se hur det ligger till här. Så då drar vi.
kommer ingen där bak, då kan vi bege oss av. Det här ska man säga om dagen då. 25 grader här ute vid Vaxholm. Som ni kanske lägger märke till här på min arm så har jag inte varken Kevlar hoodie eller Sinpai, alltså skinnställ, utan jag har en helt ny så kallad skyddsjacka eller skyddströja som försäljaren själv ville kalla det, eftersom den är så plats lätt och tunn. Men den har ändå ett väldigt slitstarkt material och är klassad som en riktig MC-jacka. Den ska klara tuffa tag och har inbyggda skydd. Axlar, rygg och armbågar som sig bör. Nej, men vi ska fokusera på vägen här. Den börjar ju bra. Lite kurvigt hit, lite kurvigt dit. Som sagt, jag har aldrig någonsin kört där förut, så att jag är väldigt defensiv. Mer än vanligt. Och här var det lite grusigt. Ajabaja. Det är väl förmodligen bilar som har dratt ner i vägkanten där. Snedat lite och så drar de upp grus. Vilket inte uppskattas av oss som kör MC. Det är väldigt mysig väg än så länge. Här kan man hajka lite. Hajk. Och vad ska man säga om en sån här väg som ni ser? Den svänger hit, den svänger dit. Det går upp och ner en liten bit. Men ni ser också att det är ganska tät skog. Ganska tajt intill vägen. Och jag är inte jättestort fan av det. På grund av säkerhetsrelaterade anledningar. Å andra sidan är det ju fantastiskt vackert. Det ska man inte sticka under stol med. Det är riktigt fint att köra på en skogsväg. Men skulle det dyka upp ett djur eller något liknande som springer ut, så har det betydligt mindre chans att se det. För alla träd i skogen, som man säger i branschen. Som ni ser, en traktor här. Det betyder att vi är på landet. And it's beautiful. Du får vänta en stund till där. Ja, tackar vi för. Ja, det är vackert. Det är himla vackert. Och jag ska säga att den här skyddsjackan, den fläktar på riktigt fint. Så att det var ett kanonbra köp. Jag stod inte ut var någon vecka sedan jag var ute och körde. Jag blev kokt levande och då hade jag inte ens skinnställe på mig, så det går ju inte. Det gäller att hitta en balans mellan säkerhet och komfort helt enkelt. Om det enda alternativet du har det är ditt skinnställ, då är ju risken tyvärr att du inte ger dig ut överhuvudtaget, för det blir för varmt. Du orkar inte dra på dig det, och du orkar inte, vet, du kommer bli så himla varmt så att du drar inte ens iväg. Eller att du åker iväg i foppatofflor och tischa. Jäkla fult uttryckt, alltså tischa. Ja, är det tischa eller? Nu är vi alltså framme i Bogesund. Och jag kan ju förstå att folk gillar att bränna på här. Men man ska ju kunna vägen och man ska ju givetvis visa hänsyn. Vad kan man mer säga? Än så länge så har det inte varit jättemycket bebyggelse till vägen här, tycker jag. Inte så mycket boende som man riskerar att störa. Jag uppmanar aldrig någon till lagbrott, vill jag påpeka också. Men om ni nu kör, oavsett hur snabbt ni kör och var ni kör, visa hänsyn och respekt till övriga trafikanter och framförallt som här vägar som denna, intilliggande fastigheter och boenden. Det såg som någon campinggrej här. Campinggrej. Här är det 70. Så vi får väl se. Vi ska inte ligga upp i baken på den här röda bilen. På tal om att ligga upp i baken på vägen hit, så hade jag en fet BMW X5 som låg och tryckte inte speciellt många meter bakom mig. Och det uppskattade jag. Icke, ska gudarna veta. Jag fattar inte det. Håll avstånd eller kör om. That's it. Jag kan ju tillägga att jag hade en stor lastbil med öppet flak som hade fullastad med sten. Som dammade ganska rejält. Så jag vill inte ligga upp i rumpan. Där kanske man skulle svängt av. Så det är som en fin liten väg där. Som sagt, jag har aldrig kört här förut, så om någon av er som känner till den här vägen och är välbekanta, får ni gärna rätta mig om nu jag har lyckats ta fel väg eller något. Kolla in det här träsket, herre jössanes.
Det var lite fräckt det här. Ser man inte varje dag. Det ser nästan ut som att det är overflooded. Att det är trädtoppar som sticker upp liksom. Det är väldigt intressant det där. Only at Bogesundsvägen. Som ni märker, jag chillar på här ganska bra. Flyter med i väget. Och jag har personligen lite svårt att minnas exakt alla kurvor och sånt på vägar, även om jag kör dem förhållandevis ofta. Så att jag känner mig inte jättebekväm med att köra liksom road racing style, även om det är en välbekant väg. Och även om den är mer lämpad för lite aktivare körning, så tar jag det ändå hyfsat lugnt. Även om jag inte spelar in en vlogg till exempel. Där jag måste fokusera på att sitta och snacka lite. Men det är jag personligen. Jag vet ju att många brassar på för fulla muggar. Här vet jag faktiskt inte hur mycket körning det är nu för tiden. Det var ju några år sedan som de där reportagen och det där gjordes om Bogesundsvägen. Men jag vet att Slingerbulten är ju välbesökt. Och där kör man på för fulla muggar. Och det ska man såklart få göra. Eller ska få dig. Kan ju vara olagligt om du bryter hastigheten. Om du kör för fort helt enkelt, så är det ju olagligt. Och det dömer inte jag någon för. Men jag uppmanar ingen till det heller. Nu ska den här nu svänga. Så då kan vi dra om. Ganska smal väg i alla fall här. Så att man vill ju inte ut och fara för mycket på andra sidan eller få möta sådär kanske. Men absolut är det en mysig väg och den är väldigt slingrig faktiskt. Än så länge har vi inte mött en enda hoj. Här har vi första mötet av Hoj Ister. Hoj Ister. Det finns ju lite avstickare här där man kan ta. Här kan man åka ner och bada till exempel. Trevligt. Om man nu känner att man har tid med det. Personligen sitter jag hellre på hojen. Nu ska vi köra över en liten bro här och så kommer vi nu gå över till Vaxön, tror jag. Jag skulle tippa på det. Jag har bara kollat snabbt på kartan här, men vi förmodar att det är där vi befinner oss nu. Där har vi färgerna. Kolla alltså. Svenska skärgården. Stockholms skärgård kan man väl säga. Ska man pinpointa det rejält så är det ju Vaxholms skärgård. Lite märklig bro det här. Ni ser då ingen asfalt direkt. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är typ tunt asfalterad plåt som har spruckit upp ganska rejält. Det ser väldigt märkligt ut. Varför man nu skulle vilja göra så, det kan man ju fundera på. Så ni han där? Han var redo på att lägga ner knät, så kom jag. Så han fick rätta på en lite där. Där har vi det. Vaxholm. Och det här ser nästan ut som utlandet, de här nya fastigheterna här, kolla med orangea chubby, vad heter de sådana där? Har jag glömt, vad heter de? Och kolla, här har vi ju macken. Vanligtvis kommer man från vänster och kör rakt förbi där, så kommer man ner i Vaxholm. Och jag visste faktiskt inte ens att om jag bara hade fortsatt några meter ner här så hade jag kommit på Bogesundsvägen.
Det kunde jag ha gjort vid mina tidigare besök i Vaxholm, men det visste jag inte, men nu vet jag det. Så det var det. Den var inte jättelång, men den var himla trevlig och jag förstår inte riktigt var det var. Alltså det var inte jättemycket hus längs vägen tycker jag. Så skulle man nu komma och blåsa på, det finns ju gott om plats där man inte stör någon så att säga. Men ja, jag kanske körde fel också, det vet jag inte. Jag tänkte dra en liten fika här nere i hamnen, som sig bör. Sen så tänkte jag att vi kunde vända tillbaka och köra en repa till. Vi kör ju givetvis igenom Vaxholm Boulevard här nere, som sig bör även det, eller hur? Kommer ingen? Kommer ingen? Jaha, vad händer här då min vän? Du får inte parkera där, du förstår du väl? Vill du parkera så har du en jättebra plats precis till vänster här. Då kunde du använt en blinkers. Alltså, det går bra nu va? Det går bra nu va? Lite beslutsångest här, ja. Det går bra. Kunde du ju tagit tillfället i akt och parkerat där en stund och tänkt ut vad tusan du tänkte göra istället. Men det är bara jag, vad vet jag? Vad vet jag? Så kolla. Oh my god. Ja men jag vet inte om du tänker köra nu. Jaha, nu kör du igen. Varför ställer du dig vid sidan då? Ska du... Du blinkar höger, men vad tänker du göra då? Ska du svänga höger där eller? Ja, nu blinkar du vänster, okej. Okay. Ja, det är bra. Oh my god. Gå gata. Då går vi inte där, men vi kan ta en snabb titt ner där. Upp där. Ska det gå så gör det. Det går bra. Och så kör vi. Det ser nästan ut som Peter. En kille som heter Peter. Han ser ut att heta Peter. Nej, jag hade en gammal kollega som heter Peter. De var ganska lika. Ser du här så hej på dig. Kolla den då. Peter Kruser Convertible. Jäkla flak han ligger inne med där. Är den Apple? Is it en EPA-traktor? Nej, nu vill jag... Ja, jag får vänta där då. Ja, men kom loss. Jaha, du kunde ju blinkat lite tidigare. Så hade inte jag behövt stå här som en fjone. Men för all del. Det ser ut som Vida Villokulla. Åh, nu kommer hela båtlasten här. Yippie-ki-yay. Men, då avvaktar vi. Då kan vi stanna lite tidigare. Men, då löser jag kolla in den. Alltså, här har vi en livsnjutare deluxe. Skoter, Vaxholm, öppen hjälm och flipflops. Han vet hur man lever livet. Ja, skulle man haft en båt kanske. Hade fläktat på skönt dagar som denna, men inte riktigt samma grej som en hoj ändå, väl är det det? Här har vi hojparking och där var ingen plats till mig direkt. Om jag inte ska tränga mig in så där, kolla den sista där, snygg parkering. Ta upp typ 3 platser med din moppe. Tänk på vad ni gör moppepojkar. Tänk på hur ni kör, snälla. Dr. Alban gjorde en låt av en anledning. Man hade ju uppenbarligen rätt. Nej, då kör vi en liten cruising här istället och genom Waxholm. Kolla här. Hur parkerar vi? Det är det man undrar va? Ska vi inte ner i vannet här bara? Glass på hörnet. Kolla in. Korv 1 va? Möjligtvis korv 2. Nej, det var en Transam ju. Oj då. Nej, men välkomna tillbaka efter den där ultrakorta pausen som ni fick där. Nu kör vi tillbaka samma väg tycker jag, men nu ska inte jag snickeli snacka. Utan ni ska mer få se hela vägen helt enkelt. Så vi utgår från hamnen här i Vaxholm och så kör vi Bogesundsvägen tillbaka helt enkelt. Sen avslutar vi där. Sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft av kaffibor. Sommar, sommar och sol. En himmel så blå som viol. På morgon när jag vaknar drar upp min rullgardin. Och
kanske regnet bara öser ner. Men då blundar jag och nynnar på en liten melodi som handlar om det bästa jag vet. Sommar, sommar och sol, havet och vinden och doppar jag på bor. Sommar, sommar och sol, det blir så bra som i år. När livet blir för tråkigt och dagen blir för grå, då tar jag till ett eget litet knep och en fånig liten ramsa som jag hittar på, som handlar om det bästa vi vet. Yeah! Sommar, sommar och sol, havet och vinden och doftar jag på bor. Sommar, sommar och sol, det blir väl så bra som i år. På morgon när jag vaknar, drar upp min rullgardin, då kanske regnet bara öser ner. Men då blundar jag och nynnar på en liten melodi som handlar om det bästa jag vet. Oh, hey!